som saknar något av värde. Kanske du är en av dem som har gått vilse under färden. Inte vågat göra om, lås in dig på ditt rum och inte vågat tänka nytt. Skiftnat skiten under mattan från de år som du har flytt. Det kan gå fort och tappa greppet, men ingen håller i din hand och nära trädet faller äpplet. Och visst är väl sant, men det är upp till var och en och visa hur man går. Så spänn på hjälm och koppla grepp. Ska du veta vad...